Nummer 25 numera, Warshaw. Ja, det är ett fint, väldigt fint anfall igen från höger kant. Det är bra då. Har missat lite här i den andra halvleken. Det är bra passning fram och så Warshaw skjuter i mål! Det är 1-1! Tror inte det är det! Ja, James sätter lite fart. Här är Warshaw med skottläget och i mål! Det är kvitterat på Gamla Ullevi när Bobby Warshaw. Åh, vilken nedtagning av Dahlgren. Dahlgren spelar. Barney får inte ordning på mottagningen, men så blir det chans och mål! Dallrande nerverna den här gången. Skåningarna körde över smålänningarna och det började med amerikanen Bobby Warshaws 0-1 i 14:e minuten. Färdig för dagen. I 49:e satte 24-åringen från FC Dallas sitt sjätte mål på 7 matcher i EFF-tröjan. Det var bara början på raset för IFK. Med halvtimme... Mycket bra. Västerblad igen. Och titta på den! Där har vi reduceringen och där har vi lite nerv och där har vi naturligtvis Bobby Warshaw.